Och jag behöver en liten uppstart i mig själv, i koncentration och varifrån jag tar det. Och sen kanske jag bara har en enda inre bild eller ibland en enda sentens som är nyckeln och tändväskan till det jag ska gå in och göra. Är ni födda så här imbecilla? Fem beväpnade karlar kan inte hantera en gammal gubbe och en liten flicka. Men baron, flicka. Inga fler ursäkter. Tack. Ni är ju desertörer. Min pika har ju större punkkulor än vad ni har. Men snälla baron. Tyst!